Accurate har en GPIO-port som kan användas till olika funktioner. I den här videon tänkte jag fokusera på vad du kan använda GPIO-porten till i dina projekt. På kortet till Accurate-sensorn så finns det en GPIO-port. Den här GPIO-porten brukar jag referera till som Lateral IBAN-porten, för den öppnar ganska roliga funktioner. Den är kanske framförallt vettig när man vill göra olika typer av prototyptestningar med den här produkten. Men eftersom källkoden inte är öppen så innebär det att det är någonting man får samverka med tillverkaren om. Men GPIO-porten, den har då möjlighet att koppla till olika typer av I2C-sensorer eller SPI-sensorer. Jag tänker att man kan se den här ingången som en möjlighet att ansluta egna sensorer som man vill använda för olika typer av prototypprojekt. Du kanske vill mäta luftpartikelnivå eller annat, och då kan vi tillsammans använda GPIO-porten för det. För mer information, besök vår hemsida www.induo.com. Du kan också chatta med vår kundtjänst på 08 659 43 00.